en fyllegubbe mellan källaren och entrén. Stäng 80-tals knappar som är modern. Traktion hiss, våg inte källan på den här fylliga gubben. Nej, tron. Den andra hissen, det är Kindler som jag tror. Den andra hissen verkar trasig, eller den stannar inte på tvåan och trycker på hit. Den är snabb.